Hej, jag heter Samuel Åkesson. Jag spelar keyboard och jag började spela piano när jag gick i trean och slutade när jag gick i sexan. Och sen dess har jag faktiskt spelat själv, egenlärt. Och det är de senaste 2 åren egentligen som jag har spelat bara keyboard. För jag har ett band som jag spelar keyboard i.